Här är Hedstål. Hedstål skjuter själv och då har han träffat Forsman. Här är Haglund som söker runt kassen och då är det 1-0. Ja, han har ju en målnäsa av rang här, Kevin Haglund. Och det är han som stämplar in med nätkänning först här denna kväll. Simon Nilsson trampa, så blir det. Och så är det turen för 2-0. Ja, det är Kim Nilsson som dyker upp på bortre. Från precis samma yta som Kevin Haglund gjorde 1-0 så står han för ett 2-0-mål. Anton för Simon Nilsson, något turligt över till Neander Johansson. Väljer inte skjuta, han spelar till Kim Nilsson, det är 3-0. Frislaget här när han får Kevin Haglund i ryggen. Det var 6-0 efter halva matchen i fjolårets möte i Kifab Arena. Och här kommer en snabb replik och det är Albeck. Sökt efter Alexander Hedlund. Man släpper en del kontringar dalen här tidigt i matchen. Och det kan straffa sig för det sätter länge för sitt första mål. Hedlund och Kristoffer Andersson är precis rätt yta. Det är reducerat. Nystedt återigen. Som kliver förbi Samuelsson och då är det reducerat återigen. Linus Holmgren. Åt andra hållet, vi har en ganska så svängig matchbild just nu. Här är Hedlund den senaste i raden som serverar Kristoffer Andersson och då är det kvitterat. 4-1 inför mittenperioden, vi har 4-4 i slutskedet av den. Återstår det 20 sekunder, här kommer Johan Larsson, fin passning och då kommer 5-4 dalen. Som har vänt i Kifab Arena, det är Alexander Hedlund. Samuelsson vänder ut mot Landström och sätter den i främre. Ja, vilket skott och vilket mål här från Oliver Samuelsson. Vad är det man söker? Vem är det som ska sättas upp i ett intressant läge? Är det Simon Nilsson som ska skjuta direkt? Det gör han härifrån i mål! Kim Nilsson. Ström har Kristoffer Andersson i ryggen. Och då är Larsson som kommer in också. Då har vi 7-5. Tobias Lindström är det som dyker upp framför mål. Han får den från Kevin Haglund. Trycks i sargen av Larsson. Och så är det mot Vadell och det är självmål från Alexander Hedlund. Adropligt här för Dalen som jämt i serietopp efter kvällen.